Ja, idag har vi tagit oss till Motala golfklubb och det ska bli kul att få spela den här banan. Första gången jag är på plats, men jag är med min spelare här idag. William här som står och värmer upp bakom mig, han har varit här förut. Måste kolla om han är uppvärmd. William, är uppvärmd? Jajamän. Ah, då kör vi, Wille. Det gör vi. Motala golfklubb ligger nära Vättern, bara en kort bilfärd från stadskärnan. Banan har tre varierande niohålsslingor, skogs-, park- och hedbanan. Där kräver verkligen varje hål sin egen strategi. Jag som junior trivs jättebra och känner att det finns goda möjligheter att utvecklas här ute. Det som är så trevligt med Motala är just att det finns varierat golf och tre slingor som bjuder på väldigt olika typer av golfspel. Ja, det är perfekt med tre olika slingor där du kan få träna på alla delar av ditt spel. Och det finns en slinga som William håller som sin favorit. Jag skulle säga att jag föredrar parkbanan just för att det finns goda möjligheter att vara aggressiv och skåra banan. Hedbanan då, hur spelas den? Det är en kul bana, det är hårda fairways, det går att gå långt med driver. Men det gäller att hålla bollen i spel för det är en mycket straffande ruff. Och sen har vi då skogsbanan då, den som kanske är mest utmanande. Vad krävs där? Skogsslingan är en väldigt tuff slinga med lite kortare hål men smala fairways och små griner, så det gäller att hålla sig på banan. Det är precis det här jag gillar med variationen på Motala golfklubb. Här på park- och skogsbanan kräver precision, det gäller att du tänker lite grann. Och sen på hedslingan då, ja, där kan du trycka på lite grann och försöka slå lite längre drives. Snyggt! Grymt! Tack! Ja, Motala golfklubb är ju en klubb som verkligen välkomnar alla hit. En klubb som spelar golf med stor glädje, som har tre jättefina varierande slingor. Och vi har en lång tradition. Vi har funnits här sedan 50-talet faktiskt, men hela tiden utvecklas. Som gäst känner jag av den härliga atmosfären. Och det är alltid roligt med golfklubbar som satsar framåt. Här på Motala golfklubb finns en fin restaurang. Det finns även rum att hyra och uppställningsplats för husbil och husvagn. Klubben samarbetar också med de lokala hotellen här i Motala och har härliga golfpaket att erbjuda. Man ska känna att jag har haft en kul golfupplevelse, ganska utmanande. Att jag gärna vill komma tillbaka förstås. Hit kommer du jättegärna tillbaka, det vill jag att folk ska känna. Ja, man är färdigspelad här på Motala golfklubb för den här gången och ja, jag kommer komma tillbaka. Och varför kommer jag komma tillbaka då? Jo, det är variationen. Att det finns tre olika slingor, hedbanan, parkbanan och skogsbanan. För min del, skogsbanan favoriten, det kräver verkligen precision i hela spelet. Men Motala golfklubb, verkligen värt ett besök.